Som sagt, hallå där. Jag ska spela lite dator. Datornörd. Det vet ni väl. Datornörd är det bästa i hela världen. Woohoo! Och jag ska spela med min kompis Chico. Hej, jag är Chico. Och jag ska spela det med Björne. Ja, som sagt. Det här är Chico. Och Chico, gå ner nu så du kan spela. Ring till mig på Skype. Okej. Ja, nu sitter jag här vid datorn. Nu ska jag ringa till Chico. Ring upp. Oj, vad ljus det var med kameran. Hallå? Hallå? Jag är Chico. Ja, vi vet det. Ja, Mm. vad ska vi göra? Vad sa du? Vad ska vi göra? Vad vill du göra, fjant? I don't know. Alltså, jag är faktiskt en björn. Jag kan inte engelska. Du visste att det var engelska då? Ja, för det finns väl inget annat språk än svenska och engelska. Jo. Gör du? Ja. Okej. Vad ska vi göra då? Jag vet inte. Vad ska vi göra? I don't know. Kan du sluta? Alltså, kan du... Ge på bild istället, det där ser så fult ut. Och är det din brorsa som sitter bredvid? Är det din brorsa typ, vad heter han, Evald som sitter bredvid dig eller? Nej. För jag såg ju han. Okej, vad ska vi göra nu då? Vi har inte hela dagen på oss. Det här börjar bli töntigt. Ja. Ja, men då kan jag bara säga hej då.